samma som i måndags. Ja. Några fina i alla fall. Ja. Ska lägga in maskbollen ändå. Det går trögt ur där. Ja, det kommer så här. Och det är den 5-6 stycken eller? Ja. Borde bara gå in nu tycker jag. Så det blir tjockt snart. Ja, exakt. Ja. Vi har haft tjockt där förut så. Ja, precis. Vi ska ta häva i bru också ska vi göra så. Man ska få se om det inte kan göra susen.